Karl-Erik är en helt vanlig svensk med ett helt vanligt jobb. Hans bil är som många andra svenskars en helt vanlig bil. Den här måndagen är en helt vanlig måndag. Karl-Erik är på väg hem. Som vanligt när han sitter bakom ratten börjar han dagdrömma. Gärna tro att hans liv var annorlunda menat. Det måste finnas rättvisa någonstans i världen. Varför skulle inte han få sin beskärda del av lycka och framgång? Den här dagen, dagen då allt händer, kör Karl-Erik sin nya dröm. En splitterny Saab 900 Turbo 16 Cabriolet bland bergen ovanför Monte Carlo. Karl-Erik kör bra. I själva verket är han en så skicklig förare att världen gick miste om en stor racingtalang när han istället valde en karriär som hjärnkirurg. Vilket egentligen inte är något annat än en täckmantel för hans uppdrag som hemlig agent. Som sån vet han förstås hur man kvickt och lätt blir av med folk som står i vägen. Karl-Erik tycker inte om ensamheten. Van som han är att alltid stå i centrum. Eftersom det faktiskt råkar vara så att han kan få praktiskt taget allt han vill, kör han en prestandamaskin i limousinförpackning. På vintern en framhjulsdriven is- och snöbesegrare. På sommaren en Riviera Sunshine Beauty. Motorn är en 16-ventilers turbo laddad med 175 svenska hästkrafter. Bilen spinner med glädje upp i 210 km i timmen. Damen i fråga är också en svensk vinnare av hög internationell klass. Karl-Eriks träff just idag råkar faktiskt vara 1985 års Miss Universum. Monsieur Dupont är också en helt vanlig man, med ett helt vanligt jobb. Hans franska bil är en helt vanlig fransk bil. Den här måndagen är en helt vanlig fransk måndag. Taxi!